helt ärligt, jag brydde inte mig så mycket om klimatförändringar för alltså, jag tog inte det så seriöst förrän torkan i Somalia. Jag är från Somalia och min familj som bor i Somalia drabbades ju av torkan. Och då såg jag typ katastrofen typ så här från närhåll. Så jag tror det viktigaste, det första är att alltså, alla ska få veta. Och sen de som väljer att inte bry sig, de ska inte ha möjlighet att inte bry sig. Jag tycker att det ska finnas regler och lagar i landet som begränsar folk från att åka hur mycket som helst, från att köra bil hur mycket som helst, vilka timmar som helst och så vidare. Så jag tycker att det är inte bara alltså, folket som kan hjälpa till. Landet måste ta ställning. Ja, jag tycker också att kunskap är allt. Och med kunskap kan vi uppnå mycket. Och med kunskap kan vi lära andra. Och vi kan lära varandra. Och vi kan alla tillsammans stoppa det.